Flera fordon har kolliderat under eftermiddagen på E6:an i Löddeköping i höjd med Center Syd. Polisen har kallats till platsen och det är ännu oklart om någon har skadats. Enligt Trafikverket stängs vägen av i södergående riktning och man uppmanar bilister att svänga av i väg 110 och via Kvällinge köra väg 108 mot Lund.